Hej! Hjärtligt välkommen ska du vara till Vardagspreppings YouTube-kanal. Idag är det dags för ytterligare ett filter. Tack vare General Prepper så har vi fått möjligheten att testa Sagan Lives filter. Så ni har ju kanske redan sett testet eller recensionen av friluftsfiltret Extreme. Nu har tiden kommit till Aquabreak. Jag skulle nog sticka ut hakan och säga att det här är det ultimata prepperfiltret. Speciellt för lägenhetspreppers. Varför då? Jo, det är jättestort. Men som ni ser på den inklippta videon så går det faktiskt också att bygga det här. Bygga ihop som Lego ungefär. Och det innebär att den är stapelbart. Du kan ha det i källaren, under garderoben, inte under, i garderoben och så vidare. Där, om du nu, ja. Så du kan stapla det väldigt enkelt. Sen är det så, såg jag också, jag ska gå igenom de här delarna sen. Sen är det rätt skönt för du kan antingen bära filtret så här eller så. Så att det finns lite olika möjligheter också att forsla då. Det här, själva dunken, den heter Aquabreak bara. Den kostar ungefär 500 kronor om du vill köpa den. Men då får du bara dunken. Inget filtersystem. Sen finns det något som heter Aquabreak Filter System. Och det är då vi kommer in på de här roliga sakerna som vi ska få se alldeles strax. Ja, men vi tar de här grundläggande sakerna direkt då. Systemet, en sån här med filtreringssystem, kostar 2600 kronor. Kanske lite pricey sådär, men jag ska berätta varför det är värt det om en stund här. En sån här rymmer 11,35 liter, så det är förmodligen någon jämn siffra på gallon eller något konstigt amerikanskt. Väger 1,9 kilo. Du filtrerar 2 liter i minuten. Och det funkar ungefär på samma sätt som till exempel Lifesavers filter, att man fyller det med vatten, sen bygger man upp ett övertryck av luft som sen pressar igenom vattnet genom filtret då ut till vårt glas eller vad nu är vi vill ha. Det här filtret, det här heter Duraflow. Det filtrerar 2700 liter. Rent vatten tror jag de säger då. För att det finns också en siffra som säger ungefär 2500 liter virus. Alltså om det är virus i vattnet. Då blir det väl lite mindre där kapaciteten som det klarar av. Filtret är skyddat av någon plastväv. Och det jag tycker är så skönt här är att det här är ju mer eller mindre ett slutet filter. Så det innebär att till skillnad från Lifesaver till exempel, där kan man göra misstaget att man pillar på filtrets ovansida. Men det kan man inte för att det är förslutet i plast här. Så det här heter Duraflow. Filtrerar 2700 liter. Och nu kommer vi till de här niorna då. 99,99999% bakterier. 99,9999% av protozoer, alltså såna här äckliga kryptosporidium och allt vad de heter. 99,99% av virus. Och tar även bort mikroplaster, tungmetaller och kemikalier som till exempel klor. Det här Duraflow-filtret kostar ungefär 1000 lapp. Och det kan man köpa, köper man ju såklart separat flera stycken. Men nu, ni som har sett de här Lifesaver-videorna, det är absolut inget illa om dem. Men de har en liten sak som jag som prepper inte tycker är superbra. Och det är det att man behöver blötlägga filterna. De måste vara i vatten så att de inte torkar sönder. De har en begränsad livslängd. Det har inte det här filtret. Utan det här kan du använda om 2 månader, om 2 veckor, 2 år, 20 år.
Det som är bra med det här filtret är att det använder inte samma typ av process, utan här är det någon elektrogrejs. Ja, jag har försökt förklara det innan. Ni får jättegärna gå in och läsa på Sagan Lives webbsida vad den kallas, den här processen. Men det är en annorlunda filtreringsprocess än vad traditionella filter använder sig av. Så jag gillar det här skarpt för att det här, just det, det jag skulle säga med det här filtret var att det ska inte vara blöt som Lifesavers, utan snarare tvärtom. Så att när man har använt den här lösningen, då ska man ju skölja av alla delar, alla slangar, och sen låter man dem torka. Och det här vattnet ska, eller det här filtret ska stå i 2 veckor och torka. Och sen så ska man helst då inte ha det i en lufttät behållare, för att då kan det behöver torka ut liksom. Men sen när krisen slår till igen, då är det bara att sätta igång, trycka ihop enheten och köra. Så du behöver inte aktivera den eller någonting sånt där. Superbra. Gillar det skarpt. Hur funkar det då? Ja, vi ska strax hälla i lite träskvatten. Eller kärrvatten är det ju egentligen. Jag tänkte bara visa hur enkelt det är att komma igång. När man köper den här så följer ju det här med. Det jag har här, en sån här aquabrick. Sen den här ska man koppla på i det övre hålet här. Nu tog jag inte bort den för att den satt så hårt. Där hör ni clown juice. I ask for coke and I got clown juice. En endaste liten grej som jag tycker är lite halvbra, det är att den här tätningsringen tenderar liksom till att flyga iväg. Det är inte så bra kanske. Ja, jag har tvättat med händerna. Så, nu tror jag fick dit den. Det följer med extra tätningsring också. Så det man gör egentligen då, koppla på tutan. Sen på locket så att säga, så använder man snabbkopplingen och kopplar på. Jag ska se om det kan klicka också. Så, klick. Så kopplar man på munstycket. Oj. Och det här funkar på lite olika sätt. Antingen så kan man använda den här knappen för att skjuta ut vatten. Eller så kan man suga här då. Och här har vi då möjligheten att skydda den här ifall man är rädd för att bli kontaminerad. Det man gör sen är att man kopplar på den här. Också snabbkoppling. Så. Nu är den här enheten färdig att användas. Så det enda jag behöver göra nu. Jag stoppar i filtret. Skruva åt. Sen är det rock and roll. Jag tänkte vi ska testa med det här. Läskiga träskvattnet. Som alltid med smutsigt vatten, alltså när det är partiklar i som man ser, så ska man helt sila dem. Så jag tänker att vi gör det. Helt enkelt. Nu. Och då tänker jag använda en näsduk. Och vi tur vi inte hällde i det här. För jag menar, även om vi tycker om att testa grejerna hårt här på vardagsprepping, så känner jag att det är lite schysstare om man inte förstör dem. Man kan ju faktiskt filtrera genom en näsduk sådär som jag gjorde. Nu ska vi se. Nu ska vi ha lite till vatten. Ta resterna från den som var i kuben.
Så, nu sitter jag här med kolosserna. Stora, den behöver vi inte ha här. Så, nu har jag fyllt på med det ofiltrerade vattnet från kuben och det också från dunken. Så nu ska jag bara stoppa in här. Så, trycka på, dra åt ordentligt. Sen kommer vi till det som är lite tråkigt med det här då. Eller som en del säkert tycker är jätteroligt, det här ljudet. Det måste man nämligen stå ut med när man trycksätter den här. Men det är ju bara ett tecken på att den funkar. Jag vet inte hur många gånger man skulle göra, men... Nu tror jag den är full. Så nu börjar det låta skrikigt. Ska vi ta den här? Undrar om man kan koppla bort den här. Det är liksom en snabbkoppling här. Ja, det kunde man. Jag behöver inte ha sugmunstycket nu. Sen ska vi bara hälla på. Är ni med? Nu var det lite vatten i slangarna här. Eller lite luft i slangarna. Ganska fort. Sen tror jag väl egentligen ska ju den här stå upp. Det är nog därför det kommer lite luft. Vi ska se om det blir bättre. Eftersom filtret ligger här nere nu. Och jag har ju lagt den ner och den är inte riktigt full. Jag tror att korrekta mun då är så här. Fast då får ni inte se. Får inte se allting då? Eller jo, det får ni. Jag pumpar lite till. Skoj, skoj. Ljudet är så fantastiskt. Så. Och sen kör vi. Det tog inte många sekunder att fylla ett glas. Nu ska vi se hur mycket äckligt. Jag sa i förra videon att det luktade riktigt unket av grodyngel och massa sånt där läskigt snacks. Ska vi se. Det här luktar jätterent. Det luktar som köpevatten höll på att säga. Mm. Inte ett spår av kärr eller någonting. Ses det med också. Mm. Så om jag ska utnämna ett filter till något slags högsta betyg för prepping, så tror jag det blir Aquabrick-systemet faktiskt. Cesar. Otroligt lätt att använda. Det går fort att komma igång med det. Filtrerar ganska mycket, 2700 liter sa jag. Kanske lite dyrt, men nej, jag tycker inte det. Med tanke på att det här kan du låta ligga tills du faktiskt verkligen behöver det. Och så behöver du inte tänka på att rotera vatten och massa sånt där. Vi har tillräckligt med sådana grejer som preppers som vi måste hålla reda på att göra varje år eller varje halvår. Så att jag tycker det är jätteskönt. Funkar superbra. Så stort tack till The General Prepper för att vi fick testa det här. Ni som var på vårt meetup fick ju testa det och höra det här fantastiska clownljudet.
flera gånger. Jo, en sak till. Vi kan ta den här. Det här, Aquabrick, är ju faktiskt ruskigt lätt att rengöra också. Tack vare att det är en så här stor öppning. Det innebär ju att jag kan ju faktiskt, jag kan inte göra det, men jag kan be ett barn faktiskt göra rent det här. För den här gör man bara rent med vanlig tvållösning eller pyttelite diskmedel som man sköljer av och fixar med. Och likadant med filtret, det sköljer man bara av, låter torka och sen är det bra. Mycket bra, och ja, jag gillar det här. Stört gillar det här. Mm, just det. Jag såg på, jag gjorde lite research på nätet, YouTube. Den här är också tydligen ruskigt tålig. Så det är folk, de i USA har faktiskt kört över de här med sina jeepar och suvar. Och de håller. Så att, built to last. Och den är såklart, självklart, livsmedelsgodkänd, den här plasten. De tipsar också om att om man inte har vatten i de här, eftersom de är livsmedelsgodkända, så kan man slänga i annat. Typ mat. Men jag vet inte. Jag har min emulgatorpåse till det. Just det. Och det är alltså 3 gallons exakt. Och det är därför det blir 11,35 liter. Men jag hoppas ni tycker det här är intressant. Vatten är ju faktiskt fantastiskt viktigt för oss. Och vi vill inte ha i oss förorenat vatten. Speciellt inte om vi är inne i en annan kris. Så det här tycker jag är en mycket bra lösning. Som får stå på hyllan hos mig. Och som sagt, 20 liter vatten till. Har jag här. Sköt om er. Preppa lugnt. Skål. Glöm inte vattnet.